Frikyrkan.se välkomnar dig till Söndagspodden. Hej, vad kul att just du lyssnar på Söndagspodden, säsong 2. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Välkommen att följa med oss på en vandring genom världens mest spridda bok, Bibeln. Berättelsen om Jonatans hjältedåd hittar du i Första Samuelsbokens 14 kapitel. Detta är vad som hände. Jonatan, Sauls son, sa till sin väpnare: "Kom så går vi över till filisternas förläggning på andra sidan passet." Men han berättade inte för sin far om sina planer. Saul hade slagit läger runt granatäppelträdet i Migron vid gränsen till Giva med sina 600 män. Ingen lade märke till att Jonatan hade gett sig av. Men för att komma till filisternas läger måste Jonatan gå genom ett trångt pass mellan två höga klippor. Den ena klippan reste sig i norr mot Mikmas och den södra mot Geva. "Nu går vi över till dessa oomskurna hedningar", hade Jonatan sagt till sin väpnare. "Kanske kommer Herren att göra något för oss. Det spelar ingen roll för honom om vi är få eller många, för han kan ge seger." "Gör det du tycker är bäst", sa hans väpnare. "Jag stödjer dig helhjärtat vad du än beslutar." "Bra, låt oss då gå över till männen och göra så att de ser oss", sa Jonatan. "Om de säger till oss: stanna där ni är tills vi kommer upp till er, så stannar vi och går inte upp till dem. Men om de säger: kom hit upp, så gör vi det. Det ska vara tecknet på att Herren överlämnar dem åt oss." När filisterna såg dem ropade de: "Titta, hebreerna kravlar sig upp ur sina hål." Sen ropade de till Jonatan och hans väpnare: "Kom hit upp så ska vi visa er." "Kom nu, följ mig", sa Jonatan till sin väpnare, "för Herren har överlämnat dem åt israeliterna." Och med hjälp av både händer och fötter tog Jonatan sig upp för klippan med väpnaren strax efter sig. Filisterna föll för Jonatan och hans väpnare kom efter och gav dem dödsstöten. Så dödade de cirka 20 man på ett område ungefär lika stort som ett halvt plogland. Plötsligt utbröt panik i hela filisternas armé, till och med bland de som var ute och plundrade i omgivningarna. Och samtidigt blev det jordbävning. Denna skräck sände Gud över dem. Sauls vaktposter i Giva fick nu se hur hela filisternas armé upplöstes och soldaterna flydde åt alla håll. "Ta reda på vem som saknas bland oss", befallde Saul. Och när männen mönstrades fann man att Jonatan och hans väpnare var borta. Saul samlade då sina män och gick till stridsplatsen och fann där att filisterna höll på att döda varandra. Det rådde fullständig förvirring bland dem. De hebreer som tidigare lytt under filisterna och som dragit ut tillsammans med den filisteiska armén bytte nu sida. De gick över till israeliterna som var med Saul och Jonatan. Slutligen anslöt sig även de som hade gömt sig i bergen när de nu hörde att filisterna flydde och deltog i striden och förföljde dem. Så räddade Herren Israel den dagen. I dagens bibelavsnitt kommer en dramatisk vändning från ett oväntat håll. Israelerna levde under filisternas betryck. Efter fiaskot när Saul var olydig mot Gud, som vi talade om i förra avsnittet av Söndagspodden, ligger det nu riktigt risigt till. Israels armé var dåligt rustad då filisterna hade förbjudit israelerna att ha egna smeder, för det ville hindra israeliterna från att kunna väpna sig. Den taktiken hade lyckats eftersom Sauls armé inte hade ett enda svärd eller spjut. Många var rädda. En del flydde upp i bergen, andra gick till och med över på fiendesidan. Av de 3000 man som dragit ut var det nu bara 600 kvar. Detta visar på hur otroligt viktigt det är att vi är fasta i vår förtröstan på Gud, oavsett om vi är i underläge. Gud älskar när vi väljer att sätta vår förtröstan på honom trots att det ser illa ut. Det är också detta som är själva definitionen av vad det är
att tro. Tro har inget med önsketänkande att göra, som det kanske uppfattats i överslagen av framgångsteologin. Kärnan av sann tro är en djup förtröstan på Gud, oavsett hur det går. Tydligaste exemplet på detta är ju Jesus själv, som litar helt på Gud Fader så att han låter sig torteras och sedan korsfästas. Ett annat exempel är när Shadrach, Mesach och Abednego blir hotade av att slängas i den brinnande ugnen av kung Nebukadnessar, som du kan läsa om i Daniel 3. De svarar då att de litar på Gud, att de litar på att han kommer att rädda dem, men också att de litar på Gud även om Gud har en annan väg för dem och inte räddar dem. De har så djup förtröstan på Gud att det står på Guds sida oavsett vad som händer dem. Det är att tro. När vi inte lever i förtröstan på Gud blir vi lätta offer för fruktan. Rädsla orsakar många dåliga beslut. Det var rädsla som var drivkraften bakom Sauls beslut att vara olydig mot Gud. I dagens bibelavsnitt ser vi också hur filisternas rädsla leder till förvirring och nederlag. Det går till och med så illa att det dödar sina egna. I den svåra situation som Saul och israelerna nu hamnat i kliver Jonatan fram som en äkta troshjälte. Han förtröstar verkligen på att Gud är med. Och med sig har han en väpnare som i sin tur förtröstar på Jonatan. Tillsammans ger de sig ut på ett uppdrag som med mänskliga ögon är dömt att misslyckas. Endast två man som med Guds hjälp besegrar den fiende som hela Sauls armé fruktar. Vi kan lära oss flera viktiga lärdomar från detta. För det första, Gud behöver inte många för att vinna seger. Har han några få som verkligen litar på honom kan han förändra de svåraste omständigheter. Det andra vi kan lära oss av är att Jonatan, som Gud använde, inte kände till hela planen. Det fanns inget sätt för honom att veta vad som skulle hända. Han var villig att gå ändå och orkade låta Gud vara ansvarig för helheten. Den tredje viktiga lärdomen från Jonatans agerande var att han var följsam på Guds ledning under vandringen. Han lät Gud ge honom tecken och det fick påverka på hur han agerade. Den fjärde lärdomen är att Jonatans trosvissa agerande smittade av sig. Inte nog med att det gav resten av de kvarvarande 600 nytt hopp och därmed också aktiverade dem. Det fick det som gömt sig i bergen att komma tillbaka. Och till och med det som bytt till fiendesidan att omvända sig och komma hem. Jonatan och Guds samarbete är så talande för vad som behövs i vår tid. Denna händelse ger oss något viktigt att spegla oss i. Vi fastnar så lätt i mänskligt tänkande. Det är lätt att slås ned av analyser och prognoser som målar en dyster bild av vår framtid. För Gud är dessa helt ointressanta, för det är irrelevanta, eftersom Gud besegrar en övermäktig armé med bara två personer som verkligen litar på honom. Därför vill jag ta Jonatans exempel. Jag vill följa Gud oavsett hur det ser ut, och jag ser fram emot att Guds rike ska vinna stora segrar i vårt land, fast jag inte vet hur det ska gå till. Jag vill göra allt som jag kan och lita på och ledas av Gud i allt. Jag vill följa Guds instruktioner och korrigeringar vart jag vandrar på hans vägar. Och jag ser fram emot att när vi agerar utan fruktan på vandringen längs Guds vägar så kommer det ge ringar på vattnet. Vågar och vill du också vara som Jonatan i Guds hand? Två saker sticker ut för mig i dagens bibelberättelse. Först blev jag så glad över Jonatans trosvissa utrop. Kanske kommer Herren att göra något för oss,
Det spelar ju ingen roll för honom om vi är många eller få, för han kan ge seger. Tänk om jag själv kunde tänka så lite oftare att nu gör jag det här i tro för kanske kommer Gud att gripa in. Ibland har jag en tendens att hellre sitta still och vänta på Gud än att ta nya steg i tro. Inte alltid, men ibland. Det andra som berör mig idag är hur Gud griper in i en till synes hopplös situation och gör så att Israels fiender börjar slåss mot varandra istället för att bekämpa Guds folk. Detta är verkligen något jag drömmer om ska hända i Sverige idag. Att de som är fiender till Guds folk ska börja slåss mot varandra. Och att också jag ska tro att Herren kan ge seger genom få. Min bön denna söndag är att Gud ska göra mig modigare så att jag kan bli lite mer som Jonathan. Att även om omständigheterna ser mörka ut, våga ta några stapplande steg i tro. För vad händer när vi i tro går fram i den helige andes kraft? Jo, då skapar Gud förvirring i fiendelägret. Jonathan och hans vapendragare har inte det som krävs för att vinna seger över fienden, men det har Gud. Vi läser igen. Plötsligt utbröt panik i hela filisternas armé, till och med bland dem som var ute och plundrade i omgivningarna, och samtidigt blev det jordbävning. Denna skräck sände Gud över dem. Jag ber idag för Sverige att Gud ska sända skräck och förvirring bland dem som står emot Guds planer för vårt land. Jag ber också att de kristna som flytt undan kampen och gömt sig i sina grottor ska fatta mod och komma fram. Hjälp oss Gud att stå eniga tillsammans i denna oroliga tid. Kom med din heliga andes mäktiga vind. Herre, rör vid ditt folk igen. Be gärna efter mig. Käre far i himlen, tack för att du kan ge seger genom få. Lika väl som genom många. Förlåt mig för att jag ibland varit feg och inte helt litat på din makt. Hjälp oss nu att som ditt folk i Sverige stå eniga i kampen för ditt rikes genombrott. Helige Ande, led mig veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen. Herre, sänd ditt regn. Ut till din hand.